er på er springtittare. Vi är ledsna och trötta. Men vi är otroligt tacksamma för all hjälp som vi har fått idag. Och vi ska avsluta det här på bästa möjliga tröstvis. Nodo, Café och Bistro heter det. Vi har blivit erbjudna tröstmiddag här. Och det är inte vilket middag som helst. Ganska fina tallrikar. Här va? Boom. Ser ni? Så vi har inte allt för dåligt. Men tack för idag ändå. Bra kämpat av er. Och tack till Nodo. Hej.